Hej och välkomna till Trovidia. Halmstad, 10 juli. Morgondagens V75-omgång. Där är jackpot. Och det kan bli stora pengar. Ja, då ska vi lämna ryggraden igen, grundraderna, som ni kan bygga på. Avdelning 1. Voltstart, medeldistans. Det favorit blir nummer 1, Vikings High Yield med Robert Berg. Det är klart. Tar en spets så är det ju förmodligen slut. Men det är ju det, det är ju voltstart och sexan är ju snabb ut. Sexan tar ju alltid med. Med Adrian Colgini. Så det är inte säkert att Berg tar hand om taktpinnen här. Därför vill jag ha med sexan också som har häst. Och nummer 3. Jacques Noir med Claes Sjöström som trivs med Nurmos-hästarna. Och den har tidigare varit i Nurmos-regi. Så det kan vara dags för nummer 3 och Claes Sjöström. Ifall det strullar till för ettan och sexan. Så ettan, trean, sexan och hästar. För övrigt så är det ju tvåan såklart. Sio Tom Jett, fast den har krångligt andra spår. Därför är den inte med. Men mina A-hästar. Därefter är det nummer 12, Ingo. Som har härdats i Frankrike och kan slå av dem till slut när de kör tokigt där framme. Eller strula för dem. Men 1, 3, 6 för A-hästarna. Vidare. Avdelning 2, medeldistans, autostart. Det favorit blir nummer 7, Condior med Kevin Oskarsson. Som är betydligt mer rutinerad än vissa kuskar. Eller de flesta i det här loppet. Just därför stor fördel. Även om han har ett byngligt läge här långt ut. Så att jag tror att det är stor risk att den blir släppt till ledningen. Och därmed dirigera ända in i mål. Och vinna. Men det är ju det. Om den får överta så lätt. Eller överhuvudtaget. För trean är ju snabb ut. Erik Junal. Med Inaho. Och jag vill ha med den hästen. Om den behåller spets eller överlåter till sjuan och får ryggledaren, en perfekt smygrare. Och han överraskade med. Så trean, sjuan och tian Lucky Track som alltid går bra. Får åter Viktor Rosleff. Som kan bara vinna om det strular till för sjuan. Så mina A-hästar är tre, sjuan, tian. För övrigt så är det ju väldigt öppet. Nummer 8, Shapes. De kommer till från start. Enge Kevin har bra form. Rollercoaster med Henriette Larsen som brukar alltid vara bra i de sådana här lopp. Nummer 14, Unico Broline. Och såklart nummer 15, Mystic Man som också alltid går bra, håller starkt. Som har bra kusk också. Det har ju 14 med. Det, alla är ju, de flesta är ju bra kuskar med. Det är ju erfarenhet och lägen som avgör här. Och såklart. Det är 3, 7 och 10 av hästarna. Vidare. Avdelning 3. Medeldistans autostart. Det har ju nummer 1, Cyber Lane, fått perfekt läge. Och Johan Understeiner bör lyckas hålla upp spetsen och därmed vinna loppet.
Även om formen är ju, vi vet ju inte hur den är efter Elitloppet. Den gick ju sådär under Elitloppet och... Det är ju hemmaplan, spåret, hästen trivs, spets. Även om den inte har full form så bör den hålla undan. Så därför blir det ensam av häst tyvärr, 73% i nuläget. Men jag är mycket intresserad av nummer 5. Vad den kommer att utföra med Erik Adielsson, Shocking Superman. Ifall den får sin resa där och någon får för sig att trycka på Sabi Lane så kanske det går vägen. Min andra häst är nummer 5. Sen därefter nummer 11, Shorting Cash med Björn Goop. Som bör glida fram utvändigt ledaren för det. Jag ser ingen annan där som kan göra det surt för detta. Men jag lämnar nummer 1 som ensam av hästar. Och eventuell spik. Nummer 4, avdelning 4. 2640, voltstart. Där mina första häst är nummer 6, Encore Clock med Björn Goop. Som har ett orosmoment där om den klarar av starten. Men gör den det så bör den komma till spets eller bli släppt till spets och därmed ha bra chans. Så jag kan lämna det som ensam och hast. Kanske chanspik. Utöver sexan här så är det ju i min andra rankning så kommer nummer 7. Aldono Lengai med Magnus och Ljuse som har bra tider i sig och bra resultat. Verkar vara en fin häst. Och nummer 3. Flirting Diamond med Thomas Urberg. Sen i tredje hand så kommer nummer 2. Jackson VS som är bra. Och Baron Frontline om den kan överraska och hålla spets eller få sin smygare. Och nummer 10. Dream Creation med Örjan Kihlström. Men första och häst nummer 6. I andra hand sjuan och trean. Vidare. Avdelning 5. Medeldistans outstart. Det jag tycker om. Fyra främsta spåren här har bäst chans att vinna. Lite bättre chans för fyran, Global Beware. För jag tror den kan komma till ledningen igen. Kan vara en chanspick för den som vågar. Men jag är inte säker på. För trean är ju också snabb. Kan ställa till det för fyran. Därför valde jag att ta med fyra hästar här. Howdy Quick som är jättebra häst. Kan komma loss och vara bäst. Nummer 2 som har perfekt läge. Och trean och fyran. Ettan, tvåan, trean, fyran får det bli. Vidare till avdelning 6. Kortdistans autostart. Där det kan bli en jävla öppning. Beroende på hur snabbt femman kommer iväg. Kommer den iväg jättebra. Redan från första stegen. Så sitter den i spets och kan dirigera hela vägen ända in i mål. Därför är den min ensamma A-häst nummer 5, LaRaja Vrithoat med Konrad Logau. Och därefter är det nummer 1 som kan också strida om spetsen med Björn Goop. Astrona Centersack. Och nummer 3, Rackham. Femman först, andra rankade. Trean och ettan. Sen där utöver det, om man vill ha mer så är det tvåan som har bra läge. Quatty Wood som är också ganska snabb ut. Samma sak gäller Get Ready On Tour nummer 4. Så det är ju de fem främsta spåren i första hand.
Nej, min första häst är ju nummer 5. Som jag hade som första häst sist också. Och det var, gjorde jättebra lopp och var nära att vinna. Från sjunde spår. Nu var den femte. Och jag tror den bara tar hand om ledningen. Vad så de andra inte vill släppa. Eller få för sig att de har bättre häst. För jag tror femman är den bästa hästen här. Punkt slut. Och jag tror det blir vinst. Spets och slut. Vidare. Avdelning 7. 2640. Autostart. Det är ett lurigt lopp. Nummer 12 blir ju favorit efter sina fina insatser. Chicharita med Örjan Kirsson. Normos häst. Och varför inte Conti och kören? Det fattar inte jag. Är han på semester eller? Det vet jag inte. Men det lär behövas att den kommer till från 12 spår också. Jag hoppas inte att den blir släppt till ledningen om den förseras framåt. Då är det ju ganska konstigt. Varför spelar man V75 då? Kan man tycka. Men jag tror inte det blir så. Som det har hänt många gånger innan. Att 12 man får lite kärvt här. Kan vinna ändå. Men jag vill ha med nummer 14. Carly Smart som gick jätteförbättrat sist. Och jättebra. Och vi behåller den. Samma förbättring så ska den absolut räknas. Det är min andra häst. Min tredje nummer 2, Lovely OO, som jag har jagat lite. Den har perfekt spår. Finns lite chans på att hålla spets eller utav spets. Och därmed vinna. Och nummer 3 som gjorde bra tid sista och bra läge. Och Mika Fors kan få loppet. Jag skrällar till 2% nu. Nummer 3, Greta Sisu. Utöver om och hästarna så är det ju lite lurigt. Nu blir det en strykning här. Nummer 6. Det blir bättre för 7 än 8. Men ändå. Det är ju de två hästarna i så fall. Ifall Björn Coop har den taktiken med sina hästar. Att köra fullt framåt från första början. Ifall någon av dem två tar spets. Så sitter kanske nummer 8. Beauty Wint i spets. Så att. Ja. 2an, 3an, 12an och 14 först, sen 7an, 8an. Och när man går ännu längre så är det ju såklart nummer 10, Gitte Silvåkra som alltid gör bra lopp. Kan få en fin smygare. Rocky Dreams som också har bra sport. Och nummer 15, Miracle Tile med Erik Adius. Men i första hand, 2an, 3an, 12an och 14. Så det var min ryggrad, grundraderna för den här gången. Så mina vänner, då önskar jag lycka till. Att någon av er som har lyssnat i alla fall vinner miljoner. Eller goda pengar. Och vi hörs inte imorgon, nej. Det är också extra V75 där. Så det blir till V86 i så fall. Så lycka till och ha det gott. Hej då!